Grönvik gård ligger i Grönvik, alldeles vid landsvägen, cirka 5 kilometer före Repplott bro i Korsholm. Grönvik gård, som började byggas redan i slutet på 1700-talet, är också känt som Grönvik glasbruk. Jag heter Peter Hestbacka och det är jag som är brukspatron här på Grönvik nu för tiden. Och jag tänkte att jag skulle berätta lite historik om Grönvik. Och Grönvik har egentligen fallit i glömska. Och det är inte många som känner till egentligen bakgrunden. De flesta så tror jag att det är bara frågan om ett gammalt hus, men Grönvik är något mycket, mycket mer än det. Och det är egentligen där som historien med Grönvik börjar, med hovrättsassessor Johan Casimir de la Chapelle. Som 1770 skickades till hovrätten i Vasa, gamla Vasa. Och vägen hit ut till Grönvik, Iskmo Grönvik, blev faktiskt klar 1780. Och i och med det att vägen kom hit ut så började man etablera sig bland de här högre ståndspersonerna. Och det var faktiskt flera personer som bosatte sig här eller använde sig som sommarresidens. Johan Casimir, han uppförde då den första våningen av Grönvik gård 1780. Och det var egentligen här vid Grönvikens strand. Och härifrån gick faktiskt väldigt stor trafik mellan Finland och Sverige. Och bland annat postgången har ju gått ut härifrån stranden. Men i gamla Vasa fanns det också andra högre ståndspersoner, bland annat skeppsredare och handelsman Johan Grönberg. Och han hade sitt handelshus i gamla Vasa och han kom hit ungefär 1802-1803 hit till Grönvikstranden. Och han etablerade faktiskt ett skeppsvarv och började reparera och bygga fartyg. Några år senare, 1812, så beslöt han sig att grunda också ett Grönvik glasbruk. Och 50 meter från skeppsvarvet så etablerade han då en glashytta. Och anställde då glasblåsare från när och fjärran. Och de flesta var utlänningar för tekniken behärskades inte här. Och orsaken var egentligen den att det var brist på glasvaror i Österbotten och glas var väldigt svårt att transportera. I och med att han hade sina fartyg förankrade i viken så var det väldigt enkelt att med via fartygen då skeppa ut det här i världen. Mestadels var det egentligen sådana här, ska vi säga, förnödenhetsglas. Det var flaskor, buteljer, apoteksglas och sådana här i liten skala. Egentligen man blåste för hand eller med mun det mesta. Så etablerade han också på grund av att det fanns väldigt mycket av undermålig sand som innehöll lera. Och då var det ypperligt att starta också en fajansfabrik. Och fajansfabriken där började man bland annat med att göra krukor, keramik och så började man göra fajans och bland annat gjorde kakelugnar. Så att det var en ganska stor business det här fajansfabriken också. Nå ja, han var inte ännu heller nöjd utan han fortsatte det här att exploatera och utvidga den här affärsverksamheten och han började faktiskt och bryta det här karga landskapet och började med kreaturskötsel och odla den här jorden här bakom i skogen. Och han uppförde faktiskt ett stort fähus 1830 ungefär i gråsten och idag står det som en jättestor ruin här bakom. Det här skulle man ju kunna tycka att det skulle räcka men han var inte ännu heller nöjd utan ytterligare så etablerade han på andra sidan här på Ljungsunds sidan ett pappersbruk. Och började tillverka då lumppapper. Och för att komma igång med den driften så var han tvungen att dika ut i skogarna och för att tillföra vattenkraft. Det här pappersbruket blev ingen riktig succé för att det lades ner just på grund av vattenbrist så småningom. Nå ja, 1840 så lämnade då Johan Grönberg över det här åt sin son. Han hade flera söner för den delen. Men Johan August var den som fick den här lotten att ta över Grönvik. Och han var då rådman till yrke. Och jag brukar kalla honom för förvaltare. Men det stämmer inte riktigt för han var nog inte bara en förvaltare. Men själva bruksdriften förvaltade han väldigt bra. Men under hans tid så byggdes det fartyg som aldrig förr. Då när tredje generationen sjökapten Axel Grönberg tar över bruket 1880. Och han som sjökapten så kan man lätt föreställa sig att han skulle fortsätta bygga fartyg, men det är Johan aldrig. Och jag brukar kalla Axel Grönberg för den första industrialisten.
För att han insåg ganska fort att det här var väldigt omodern framställning. Det här. Och dessutom hade han bränt ner nästan alla skogar. Det fanns inte energi till glasbruk. Så han bestämde sig att åka ner och studera den tidens modern framställning av glas. Och han reste faktiskt till Belgien. Och i Belgien kom han över ett patent. En belgare som hette Emil Gobbe hade då egentligen utvecklat en metod att utvinna gas ur veden. Och det började rulla dygnet runt. Alltså det blev en industri. Kontinuerlig process. 24 ugnar som mest fick sin värme från den här gasgeneratorn. Och det här, man smälte flera tusen kilo glasmassa på en gång och sen rann det ut på flytande bäddar och så valsades det ut. Och faktiskt mellan 1890 fram till 1903, det var Grönviks absoluta glansperiod. Och på Grönvik tillverkades då 30 000 kvadratmeter fönsterglas per månad. Det var över 100 anställda och det blev faktiskt Nordens största glasbruk med en marknadsandel på över 80%. Så Grönvik glasbruk gick i konkurs 1903. Köptes upp av forna konkurrenterna och av en sammanslutning som kallades för Finska fönsterglasringen. Och man drev det ända fram till 1907 med Axel Grönberg fortfarande som teknisk direktör. Men 1907 så då har man äntligen då lyckats bygga upp motsvarande industriproduktion på andra håll i Finland. Och då bestämmer man sig för att lägga ner. Så att man la ner själva bruket och bruket jämnades med marken. Men själva herresäte, herrgården, kosthållsbyggnaden och alla massor med magasin och fähus och sånt hittar man egentligen ingen användning för. Det tog ända fram till 1917 innan det kom en ny ägare hit till Grönvik och det var i form av friherre Erik von Troil. Och han var också lagman, arbetade på hovrätten, nya hovrätten i Vasa. Och han köpte det egentligen som sommarresidens. Det var ett litet bekymmer och det var ju det att ingen har visat intresse, det är inte riktigt sant, för att det fanns ett gäng som var mycket intresserade av det här och det var ju ryska trupper. Så ryssarna ockuperade egentligen det här Grönvik och manskapet var inkvarterat i kosthållsbyggnaden här de här mellanåren ända fram till 1917. Och Erik von Troil som verkligen är en frihetskämpe, han fick i princip ryssarna med på köpet. Och det här blev ju ganska tragiskt egentligen för att man kom ihop sig med ryssarna och två veckor efter affären så började det brinna i kosthållsbyggnaden. Och hela kosthållsbyggnaden stod i ljusan låga, bagarstugan i anknytning och dessutom spred sig elden också och tog tag i fähustaket. Så att på det viset förintades egentligen allting här på gården förutom hobyggnaden som då låg på läsidan. Så att jag tycker lite synd om Erik von Troil som har köpt ett helt komplex två veckor senare. Finns ingenting annat kvar än huvudbyggnaden och den har ju också huserats av ryssar så det var ganska dåligt skick. Nåja, Erik von Troil han lät inte sig nedslås utan han började rusta upp och renovera och byggde bland annat förvaltarbostaden har han byggt 1920 och trädgårdsstugan och lite sådana andra små byggnader som han också har uppfört. Men det var ju ändå enbart en sommarresidens så att man bodde ju i stan. Och när våren kom, det började blomma och blev varmt, skickade man ut tjänstefolket hit till Grönvik och började damma sängkläder och värma. Och sen kom herrskapet efteråt. Och det här var ett ganska ypperligt, behagligt tillvaro för dem. Andra generationen då av de här Troilarna, det var då Truls von Troil som fick det på sin lott att ta över Grönvik. Och han var mycket trädgårdsintresserad så han började då etablera en trädgård här och plantera över 80 äppelträd. Det var otroligt fint, det var som en botanisk trädgård. Han planerade allting själv men han anställde trädgårdsmästare att utföra det här och det var väldigt pedantiskt kött. Alla planerna finns faktiskt fortfarande bevarade. Sen gifte han sig med friherrinnan Vivi von Troil och hon var egentligen krigsänka. Hon hade barn från tidigare. Bland annat ett av barnbarnen idag heter faktiskt Stefan Wallin. Så Stefan Wallin har växt upp här på Grönvik också för att tillbringa sina dagar här som liten pojke. Ute i trädgården finns det massor med andra intressanta saker och väldigt mycket historier. Bland annat gamla punschverandan, en sten där herrskapet tidigare har suttit och druckit punsch.
Och jag trodde att det var en myt, men det visade sig att det var ingen myt, utan faktiskt vi hittade punschflaskor bakom, som man har druckit och så har man bara kastat bakom ryggen. Så här. Så att det är ju en tradition som vi också borde återskapa här så fort som möjligt, men allt tar sin tid. Vi börjar med att rusta upp förvaltarbostaden, helt tillbaka i vänd ordning. Och inredde det till ett hem åt oss. Där har ingen bott förutom en karelsk familj i 40-talet, och de har bott där. Annars hade det varit egentligen bara som sommarbostad. Det stod också att luta. Varken vatten eller avlopp eller el, ingenting fanns egentligen här. Så det var ganska så där ett hopplöst projekt. Och det ansåg nog omgivningen också, att en barnfamilj med 5 barn, de kan inte klara av det här. Men det var tur att de kände inte mig. Man ska vara ganska envis och framförallt inte lyssna på alla olyckskorpar om man ska klara av ett sådant här projekt. Men så att vi har sett möjligheten, och vi har under 5 års tid egentligen rustat upp den här gården. Och det är egentligen en barndomsdröm att rusta upp den och återskapa den gamla miljön. Och bevara den. Och det är ju gjort enligt alla konstens regler. Kanske lite, till och med lite extremt. Så att idag är det ju egentligen, det är vårt privata hem till stora delar. Men vi har ändå bestämt oss för att valda delar, bland annat källarvalven och det här, ska gå att använda för också för utomstående att besöka gården. Och den här själva förvaltarbostaden har vi också för inkvartering och möjligheter också för små konferenser. Ute i trädgården kan vi ordna fester, helt enligt önskemål och överenskommelse.